Hälsa vårt kommunalråd Carolina välkommen upp på scen för att hylla vårt fosterland. Välkommen Carolina! Tusen tack! Kära nationaldagsfirare, jag är glad att få möjligheten att stå här inför er på Sveriges nationaldag. Att tillsammans med er få fira vår nationaldag här i Örnsköldsvik. En plats att vara stolt över. Vi har precis gått in i sommarmånaderna och doften och ljuset ger oss ny energi. Vi fylls av glädje och hopp. Vi har så mycket att vara stolta över i Sverige. Vår demokrati, vår frihet, vår syn på jämlikhet, vår gemensamma välfärd och den underbart vackra naturen. Jag är så glad att jag valde att flytta hem igen för 15 år sedan och jag har inte ångrat mig någon gång. Vi firar inte vår nationaldag så mycket i Sverige, men när man bor utomlands, jag bodde i Belgien i 2 år, då blir de svenska högtiderna så mycket viktigare. Vi hade jättefina Lucia-firanden, vi träffades med andra svenskar för att se Melodifestivalen och vi firade såklart en svensk midsommar. Våra traditioner följer med oss, vart vi än befinner oss. Det finns så mycket att se fram emot nu när det är sommar. Blommor, den oslagbara naturen och ljuset som gör att dagen sträcker sig in både kväll och natt. Att springa barfota på en sommaräng, att bada i en sjö, fiska, vandra eller besöka en skärgårdsö. Att läsa en bok, lösa korsord, grilla och få njuta av bär och glass. Att åka på friidrottstävlingar, i alla fall för min del, eller att se barn och barnbarn spela boll, eller göra några av alla de sommaraktiviteter de älskar. Och sist men inte minst, få umgås med familj och vänner. Jag själv tycker så mycket om Örnsköldsviks kommun, så jag har till och med min sommarstuga i kommunen. Jag har endast 17 minuter hemifrån till stugan, vilket är helt fantastiskt. Jag kan åka dit även en sommarkväll eller bara över helgen. En underbar plats där man bara får vara, släppa alla måsten och njuta av livet. Sveriges nationaldag firas sedan 1893 till minne av Gustav Vasas val till kung 1723 och 1809 års regeringsform. Tänkte göra en liten tillbakablick för att påminna oss om vilken resa vårt land har gjort. Vi har gått från vikingatid till kristnandet till religionsfrihet. Från militär stormakt till en internationell röst för fred och solidaritet. Från konkurrerande ätter till en stark och stabil statsförvaltning. Från att vara ett av Europas fattigaste länder till ett av de rikaste. Från enväldig monarki till demokrati, mänskliga rättigheter och friheter. Den 6 juni 1523 väljs Gustav Vasa till kung i Sverige. Det medförde att Sverige bröts ur Kalmarunionen med Danmark och Norge och blev åter ett självständigt land med en egen kung och en ny kunglig dynasti, Vasaätten. Den 6 juni 1809 skrev riksdagen under den regeringsform som lade grunden för det moderna Sverige. Och ett bättre skäl att fira nationaldag kan knappast uppbringas. Vi har alltså riktigt goda skäl att vara riktigt stolta och glada den 6 juni varje år. Nationaldagen är också en sekulär högtidsdag. Det är möjligt för alla, oavsett trosåskådning, att sluta upp kring nationaldagen. Det stärker bilden av ett Sverige byggt på grunden gemensamma värderingar och demokrati. Viktiga grundpelare i vårt lands utveckling. I flera delar av omvärlden pågår just nu krig och oroligheter. Det är något som vi känner av här hemma. Under lång tid uppfattades demokratin som ohotad. Men idag finns det krafter som inte tycker att Sverige ska fortsätta att vara ett inkluderande och demokratiskt samhälle där alla människor har våra fria och mänskliga rättigheter. I många länder har demokratin försvagats de senaste åren. Auktoritära stater och högerpopulism gör att demokratin urholkas. Jag tänker att vi varje dag behöver stå upp för att skydda demokratin. Och det är ett ständigt pågående arbete. Sverige har i mätningar under lång tid förknippats av omvärlden som pålitligt, jämlikt, hållbart och modernt.
Sverige toppar också 2 av 10 kategorier och det är livskvalitet och social rättvisa. Det är något som vi ska vara stolta över. I vårt Sverige ska alla människor få leva som de vill, så länge den inte skadar någon annan. Kära nationaldagsfirare, idag är det kärleken till Sverige som bringar oss tillsammans. Jag vill likna min kärlek till Sverige, Norrland och framförallt Örnsköldsvik som ett förhållande mellan 2 individer där kärleken utvecklas och växer. Som land och som individer står vi inför förändringar. Vi ständigt behöver fortsätta att kämpa och hitta lösningar på de utmaningar som står framför oss just här och nu. Och lär oss hur vi ska undvika dem framöver. Jag ser även de möjligheter som vi tillsammans kan skapa som något större av. Som sagt, det som förenar oss är vår kärlek till vårt fantastiska land. Och tillsammans ska vi arbeta för sammanhållning, inte splittring. Tack! Bra. Och då avslutningsvis så vill jag utbringa ett fyrfaldigt leve för Sverige. Hipp hipp! Bra.